Allora, Ciao. ciao, you're in the oldest room. Yes. Yes. Mr. Tin. Det är lugnt. Jag spelar in och transkriberar. Är det okej? Ja, det får vi gärna göra. Ja. Cool. Ja. Ja, nej, men vi får börja med texten egentligen. Eller först bara ursäkta att jag strulade till sig med alla Hej, möten. shit. Hoppas Det allt var gick bra. mycket. Ja, det går bra, men det är öroninflammation. Det är liksom ingen kul sak. Men nu är jag rätt pigg. Men jo, texten. Jag tycker, om vi tänker att du vill jobba med den texten som du, eller om det är den du vill publicera som du skickade om mötet. För den är bra. Den är riktigt bra. Alltså, får jag bara förklara mig? Ja, är det. För en gångs skull. Jo, alltså, vad hette det när jag var liten då? Så skrev jag den i bildklass. Jag hade Inga-Lill Persbrandt som bildlärare och alla tyckte den var skitbra. Och alla polare sa bara, en vacker dag när du går på Kungliga Konsthögskolan, då ska det här vara din bio. Liksom. Ja. Alla de är döda idag. Liksom. Så jag tänkte, fuck it. Vad är alternativen? Jag menar, jag skulle antingen kunna bara ställa ut en av mina låttexter, men det är same same. Det är fortfarande lika nonsensical. Eller så kan jag beskriva vad det är jag ställer ut. Men eftersom det hör till så, ja, du känner ju till processen, utvecklingen bakom den där. Och eftersom jag har varit så pressad med tid den här gången och eftersom den andra har blivit tagen gisslan av terrorister så den här tredje som jag tillverkar nu, jag måste liksom sköta härdningsprocessen, kallas även annealing eller inauguration, lustigt nog. Jag måste sköta den samtidigt som jag bygger den. Liksom. Så, Vad bygger du men någonstans då? här. Här. Så vad heter det? Ja, fast jag testar den liksom någon annanstans vanligtvis. Men ja, nu är den liksom här i all sin prakt och nu har den liksom börjat. Nu har den börjat. Alltså så. Så vi vet liksom inte. Jag vet inte. I skrivande stund så vet jag inte vad jag ska säga. I händelse av att jag flyr landet så kommer jag att lämna lite instruktioner och jag kommer att låta er veta om jag gittar. Men alltså nej, så vad har jag kvar då? Liksom? Säg något om dig själv. Beskriv din musik. Det hatar jag. Det är därför, som sagt, jag alltid har kört bara. Det är i bandnamnet. Liksom. För jag orkar inte. Och vem bryr sig om bandbiografier egentligen? Ingen. Och vad är konst? Det vet vi fortfarande inte. Så då blev det den där. Kort och koncist och lite kanske ett roligt avbrott. Fan, stackars alla andra. Jag vet, det ska bli spännande att läsa. Som sagt, eftersom jag skämdes så fruktansvärt för förra utställningen. Min egentliga klass. Sådär. Alltså det, ja, Vilken förutsättning? så. Förra den här. Förra kandidatutställningen. Nej, förra, alltså, vad heter det? Rundgång eller? Nej? Nej, Alltså den. den här, vad är det för Kan någonting? det Alltså, B-utställning eller? ja, just det. Jag har fortfarande inte läst mina klasskompisars texter från den. Jag bara, den är där som en, den är i bokhyllan som en påminnelse om att nu måste jag ta fram det byggan. Men jag har ju helt absurda förväntningar nu också på mina kollegor nu.
som ställer ut också. Så, ja, alltså, men det kan ju bara bli bra. Det är jag säker på. Men det ska bli spännande att just läsa deras texter också. Det, ja. Särskilt då i ljuset av att jag inte har läst mina andra kollegor. Nej, men jag tror att alltså, om man får gå lite till texterna, så de här texterna som dina kollegor har skrivit, de varierar ju mellan alla möjliga sorts texter. Men det är ingen text som är så, det finns några texter som är berättande. Fast ingen är berättande på det sättet som din text är berättande. Och nej, är det massa utsvävningar och floskler och bara, ja. Du behöver inte googla, men alltså det, ja, vadå, är de kaffa? Ja, det kan jag inte tänka mig, för jag menar, det är ju, det vet jag att det är högst smarta individer, de här. Och jag menar, det finns många bra texter, men det som jag skulle vara inne på var snarare så chefformen, och jag tänkte det som är intressant med din text, det är ju just att den handlar om någonting som inte har hänt. Eller inte ska hända. Eller som kanske har hänt. Alltså i den att den placerar sig utanför det här. Att man gärna beskriver eller berättar om någonting som antingen har hänt. Eller som kommer att hända och som är lika med ens verk. Lustigt att du nämner det. För det är typ min stora förbannelse i livet. Alltså det, if you can believe it. Det Azier, min professor då. Han sa det nu senast också. Att... shit, med dig är det alltid som att det är som Zenos paradox. Liksom. Du är nästan alltid där. Alltså, och kan nästan alltid leverera bevis för den där stora saken som du skulle... Du vet, det där stora löftet som du skulle infria. Du är nästan alltid där, men... Och det, ja. Jag har min min guldskiva här på väggen som en konstant påminnelse om det också. För att, ja. Vilka är de? Vilka är de som har köpt min musik? Varför får jag aldrig träffa dem? Skivan är inte ens gjord i guld. Liksom. Den är gjord av plast. Alltså så allting känns så jävla absurt och fake och opåtagligt. Och liksom, så det var det jag hade hoppats på att få göra här eller upptäcka här, och jag antar att de löftena har infriats till fullo som ni snart kommer att bli varse, men ja, jag hade inte väntat mig det här. Jag kom hit för att bli kär, jag kom hit för att bli lycklig, jag kom hit för att bli hel, jag kom för att bli inspirerad. Inget av det har infriats, men jävlar vad överraskad jag har blivit, alltså. Det ska ni ha, det, ja. Vad har överraskat dig mest då? Men jag fick ju allt jag någonsin bett om. En fet jävla smocka. Så det är den jag ska ställa ut. Det är den jag pratade om. Grief. Och det är liksom... vad ska man säga? Vad ska man säga? Men om vi... dansa tillbaka till texten, för jag tror ju så här. Så vad ska man säga? Så då kan man lika gärna dra den där historien. Att man är alltid nästan där. Liksom. Det är en superposition. Man svävar liksom. Superposition kallas det i kvantfysiken. Ja. Men det finns också en dimension i det där som är att som inte är så kvantfysiskt, utan kanske snarare mer känslomässigt. Att man är nästan där. Också för att vara där är förknippat med en rädsla. Eller en oro. Eller du vet. Jo tack. Vad var det? Rosasgatan 37. Eller vad skrev jag? Ja. Men att det finns någonting att öppna dörren till Rosasgatan 37. Ja, alltså antingen dörren. Så finns ingenting på andra sidan dörren. Eller så finns... allt det var också en med den här jävla guldskivan. Att det var som att det var som att trotsa gravitation. Liksom. Det var beskrev jag det som då, minns jag. Att det är som att man samlar alla resurser man har. Man gör allt man kan för att liksom, trotsa tyngdlagen.
man tar sig ut i rymden bara för att upptäcka att det inte finns någonting där liksom. Mm. Det är den där jävla guldskivan, det är det hemskaste som har hänt mig nästan. I vilket land fick du guldskivan? Var det i Sverige eller var det något annat land? Sverige med omnejd kan man säga. Okej. Okay. Eller ja, knappast Sverige utan bara Sveriges omnejd. Så ja, det, man blir aldrig profet i sin egen hemstad. Så, ja. Mm. Ingen känner till mig här utan, ja, utan det är Europa liksom som jag har publiken. Så där. Och nu då? Spel, alltså... Spel, för du pratar ju ofta om det, att du håller på att jobba med nya skivan och liksom. Yep. Alltså det, ja, det är den jag officiellt liksom släpper då och nu. Men det som skulle höra till som merchandise, det är ju Grief-projektet då. Men det har ju bara ballat ur alltså, på nivåer som är... som omdefinierar standardmodellen utav vad fysik är enligt, och det är inte jag som säger det, det är experter. Så det kommer att bli den bygger vad liksom bli? Va? Vad tror du att det kommer att bli? Det jag har lärt mig, det är, och det, ja, bara den grejen. Det har varit en gåta i fysiken så här aslänge. Eller hela tiden. Vad är spinners för någonting? Alla känner till spinners, vilken fysiker som helst. Men ingen vet vad det är de gör. Nu vet vi vad de gör. Så jag, ja, det var ju liksom mitt ansvar då, eftersom det var ju min idé alltihop, så då var jag tvungen att sätta mig ner och liksom reverse engineera vad det var jag hade ställt till med. Och då fick jag reda på det här med spinners och ja, hur de fungerar och vart de kommer ifrån och vart de ska och se och så. Så jag såg till nu när jag började med trean, det här är tredje versionen, att okej, på början då ska jag bara ha right hand spinners. För då vet jag att det kan bara bli bra. Mm-hmm. Så då, ja, det är bara det jag har kört på. Men ja, men alla skita knäck, det är en sak som är säker, ja. Det är så. Fast det är ett resultat. Man får skilja på effekt, resultat, intention, metod. Så. Det där med att skita knäck, det är bara det står skrivet i stjärnorna att alla kommer att göra. Men det är inte det som är det viktiga. Liksom. Ja, vad tror du kommer att hända om man skiter knäck? Ja, det är inte. Det är att ta fokus på, ifrån huvudsaken. Och det, ja. Mm. Ja, nej, men den kom ju upp, den, ja. Nej, jag tänkte på din föreläsning eller din performance som du hade. Ja, om if I made any sense. Jag menar, jag var, ja, det är mycket, det är jävligt mycket liksom att hinna med. Och det, ja, shit, jag kommer ihåg nu senast, då, det är lite lustigt. Jag har inte kommit in på en enda kurs nu i den här terminen, vilket är lika bra, för jag måste verkligen vara fullt fokuserad på den här filen så att inget går snett. Men då, jag hade gärna velat samarbeta med Karolinska då, om du känner till den. Det är en kurs där man skulle samarbeta med dem. Ja, det är alltså det här med Huschel. Visst var det den? Vad var det? Life Lab. Ja. Inte Olofsson? Ja, men det är det jag tänkte på. Jaha, okej. Okay. Okay. Vad var grejen med dem då? Ja, men du hade det var lika bra, för du kunde koncentrera på det du behövde koncentrera på. Ja. Och nu likförbannat så, nu får jag ju bygga med händerna. Nu gör jag ju någonting tangible. Nu som alla kommer att få se liksom så, ja. Inte lika mycket smyg. Vilket var
Jag menar, det var ju hela tanken med, eller det är i alla mina, allt jag gör, det är, I just observe and report really, men det allting handlar om i slutändan, det verkar ju vara liksom någon sorts beskrivning av metasamhällen. Mm-hmm. Och de uppstår och vad som händer då och så. Och då blev det liksom som en självuppfyllande profetia att ja, okej, ja, men då gör vi det här projektet, men för säkerhets skull måste vi smyga med det. Men allting ackumuleras ju, det är en ackumulationsreaktor skulle man kunna säga. Så då blir det bara mer och mer smygande och till slut så skjuter alla varandra. Men inte den här gången. Mm. Men du, vad hände med akvarellerna då? Ja, nej, de är kvar. Så, fast det verkade som att det inte riktigt gick fram vad det var jag pratade om. Så då kanske det är lika bra att ni bara får helt enkelt se den. In action. Jag tyckte nog att det gick fram vad du pratade om. Tack. Det betyder mycket. Det är ändå det som ska föreställa mitt levebröd. Jag är rappare, så att... Men det var också intressant. Jag gillade akvarellen också utifrån det så här. Ja, men det är ett akvarellmåleri som alltid är så här skit och lite blöd, alltså färgen som blöder, och så jobbar du med ganska med tuschen mot det. Det var schysst. Jag tänker på katalogen här. Jag såg bilden, det var någon bild du plockat från en koreansk film, eller vad var det för dig? Nej, det är en bekant som blev viral med en bild där hon badar i fenomenet som driver apparaten som jag håller på och bygger här. Så jag tyckte att det hörde ihop. Vad är det för någonting som driver apparaten? Bioluminescens. Bioluminescens. Så det är någon slags vätska som skiner. Ja. Ljus. Okay. Grön, röd, blå, grön, röd, vit, svart. Mm. Det är coolt. Alltså, jag nämnde ju att... jag måste nu kombinera härdningsprocessen med tillverkningsprocessen. Och, förra gångerna så hade jag ett team av experter runt mig och typ miljonbudget och så. Nu måste jag göra allting själv på ett halvår på minusbudget. Och jag bara nej shit, det, men alltså jag måste ju försöka, för annars så kommer det att bli skottlossning liksom så. Ja. Men så märker jag liksom att shit, den sitter ju och bygger sig själv praktiskt taget. Alltså det, ja. Så jag tänkte, kan det vara möjligt att 3D-printa hela baletten? Ja, aha, oj, ja. Men du, den här texten, berätta lite mer om den. För att du sa att du skrev den nu, eller skrev den tidigare, eller vad sa du? Nej, jag var typ 14 när jag skrev den. Okej. Den är väldigt välformulerad. Det känns som en 14-åring som hade läst William Burroughs. Ja. Är det inte lite så? Ja, jag har alltid varit... jag är rappare. Så jag har alltid varit lillgammal och artikulativ. Ja. Det är ens ett ord. Ja, jag vet inte. Jag menar, när jag tittar på texten, det är ganska lite små egentligen saker. Den är något tecken för lång. Jag tycker att den funkar väldigt bra just för att den egentligen... Ja, den avslöjar ingenting. Den beskriver att man är på väg någonstans. Men det här skulle kunna vara en metafor över hur du pratar om ditt projekt nu. Ja. Jag menar, det här, jag skulle kunna gå dit nu till Roslagsgatan 47. Det skulle kunna vara The Grief. Eller hur? De små pill som jag skulle kunna tänka mig, det finns några. Okej. Ja, men det är några små, det är dels de och det. Vad sa du? De och det.
Och punktuation. Nej, det får du gärna ha kvar. Så länge du inte skriver okay. Den här sen vet inte vad de gör. Citationstecken innan eller efter eller överhuvudtaget i dialog. Ja, har du skrivit en bok någon gång? Har du testat att skriva en bok? Ja, det har jag. Jag och Kajo är utgivna på samma förlag faktiskt. Så det är ett helvete att skriva en hel bok och liksom bara komma ihåg hela tiden. Okej, hur ska jag ha det? De eller det? Vad tycker jag? Ja, de eller det. Men jag tycker man kan använda både och om man känner att det funkar. Men man inte kan göra det är att säga dem om man inte menar dem. Vi ser, vad har vi den här? Dem då? När kan man säga dem? Eller dom. Säger man bara? Ja, man kan ju säga dem för både det och dem. Men man kan inte säga dem istället för det. Vilket är det som är väldigt vanligt idag. Fast jag gillar, alltså jag älskar ju miljonsvenska som det kallas. Alltså man säger intervju och egentligen och vad mer? Regissör. Regissör. Ja men det sånt där håller mig sömnlös. Ja, det finns många sådana där. Mm. Det är fett kul språk liksom, ord överhuvudtaget. Jag skulle ju vilja beskriva själva verklighetens natur va, som medvetande kontra diskurs. Det finns det här, det vet alla. Och sen så finns det bara olika sätt att prata om det på. Liksom. Men ord är ju en väldigt begränsad konstform också. Så då man får fan tänka till. Om man sen ska hålla på att beskriva sin konst tillsammans med sina kollegor i ett kompendium på sin egen utställning. Då... Det är alltså no pressure, men det gäller att tänka till där. Det man kan säga så här, och på tal om det som kännetecknar den här texten, det är väl just att man söker efter punkten där där diskursen blir medvetande. Alltså att den lägger sig väldigt, väldigt nära ett tal som pågår i huvudet. Jag menar, den börjar ju så. Så jag går där längs med gatan. Mind my own business. Det är sol, det är vår, mycket folk. Allt känns bra, bra Tom. Alltså, den har ju en sån typ av... Komma, upprepning, komma. Och så bara pang. Pang, precis. Och det funkar jättebra. De enda grejerna jag kände för att ändra, det var det här. Det börjar bli kö bakom mig och alla säger jag borde gå på mötet. Du hade skrivit med... Vad du skriver för någonting? Vadå, till mötet eller vadå? Ja, till mötet. Gå på mötet. Alltså, tycker jag. Ja. Och sen var det så här. Gillar jag att blanda talspråk med liksom så här djupa, filosofiska, avancerade resonemang antar jag. Alltså på mötet. Det är ju så folk pratar liksom. Så att, ja. Och det är ju folk som pratar med mig där. Så. Eller vem nu personen. Pratet pratar. Ja. Till slut är jag framme vid jobbet. Jag hissar upp till 3:an och inne på kontoret så står en kille jag aldrig sett förut. Jag tänkte att det borde vara. Jag har aldrig sett förut. Och rök en cigarr. Och så tyckte jag att det där luften stinker skulle bort. Vad då? Jag är inte trevligt att peta på alla sinnen i en text. Ja, det kan du få göra. Jag tänkte bara att en cigarr alltid stinker. Man skulle bli så förvånad om någon bara skrev så här att det står en fet gubbe och röker cigarr och det luktar gott. Ja. Fast det är lite kaka på kaka kanske, jag vet inte. Okej, vi kör på den då. Och röker cigarr och luften stinker. Han drar fram en gammal turistkarta och ringer en adress med en fet marker. Ja, det är egentligen det som jag... Och sen har jag gjort om de här citattecknena från tumtecken till citattecken. Annars är det... Ja. Okej, ja.
Annars får det vara mig och dem och alla dem. Nej, men det är jättebra det här. Jag tycker, alltså dels för att du hinner få berätta en historia på 340 ord. Du hade i och för sig 300 ord på dig, men strunt samma. Ja. Som håller ihop. Och sen att den är faktiskt rytmiskt väldigt bra. Vad bra, vad roligt att höra. Du har koll på hur språket låter. Vad bra. Så det blir den där blandningen av en skrift och tal och tanke som är svårt att åstadkomma. Ja, fan. Jo, det är. Men ja, jag har ju grubblat mig galen över just språk, så att ja. Mm. Vill du ta Roslagsgatan med litet R eller stort R? Oj, det där är en filosofisk. Vad tycker du? Nej, jag tycker det är fint med litet R. Jag tycker det liksom ligger i linje med att alla orden de är liksom namn, de existerar på samma nivå. Ja, just det. Ja. Mm. Det var den djupaste frågan du har fått. Ja, ja. Stort eller litet där. Ja. Men du, när det gäller utställningen då, vad ska vi, du säger, var någonstans kommer det vara? Kommer det vara? Nej, alltså, vad det verkar som så, jag tänkte ju att där, shit, jag kommer, okej, den kanske bygger sig själv, men jag kommer inte att hinna klart till utställningen, fast det verkar som att den kommer att göra. Okej, ja, men den kommer i alla fall inte att börja sväva, fast den har börjat bete sig konstigt så här långt i processen, så det kommer att bli full on fucking katastrof som jag har varnat för i flera år, och det liksom finns ingen plan någonstans för vad som kommer att hända. Allt jag vet är att det kommer att bli bra, så det är det jag kör på. Men jag menar, å ena sidan så har vi zero point energy. Energikrisen är ju löst. Men, men å andra sidan så är det nog andra som vill lägga rabarber på det där. Så jag skulle se över säkerheten bara så. Det är allt. Annars så tänkte jag bara att man, vi hade några... Du menar att verket skulle bli stulet? Det skulle försvinna? Det går liksom inte att stjäla, för det går inte att nå. Jag tänkte att den skulle liksom bara vara där i luften. Den hänger inte i luften. Det är typ det första man fattar när man ser den. Att okej, okay, den... Ja, vad ska man kalla den? Och den flyger inte, utan den bara är där. Och den går inte att rubba liksom. Så då kommer alla, tänker jag mig, alla intressenter att börja slåss om den. Mm. I luften? Nej, nere på marken. Det kommer se jättelöjligt ut. Men jag tänker att jag är väl tillgänglig precis här bredvid och svara på frågor och duckar och ja. Mm. Ja, det låter underbart. Det ska bli väldigt intressant att se. Ja, alltså, för som sagt, det jag skulle kunna, det har redan skrivits volymer om själva naturfenomenet bakom den här, alltså mekanismerna. Och allt ifrån Bibeln börjar med en instruktion om hur man bygger den. Egypten och Maya, de är så solbesatta, soldyrkande för att på grund av den, och mycket pyramider med dem och sånt. Ja, visst. Men då, vid det laget, så kände de inte till spinners, för de hade inte konceptet kvantfysik då. Så det är därför som Sahara är en öken. Och sådana saker. Fast än så länge så är ju allting bara i superposition. Jag kan ha drömt allting.
Men jag menar, jag tänker, det var lite det som var tanken med mitt tal där också. Att, eller det jag har försökt säga till alla hela tiden, att om hälften av det jag säger stämmer, då kommer det att ske väldigt plötsligt. Och då är det bra om vi har en backup-plan. Mm. Och backup-planen, men, finns, den kommer man få syn på här. Vi får improvisera. Mm, jag fattar. Det kanske är det som är den ständiga backup-planen. Att improvisera. Yep. Indeed. Mm. Jag måste lämna dig för nästa möte. Men jag tar den här bra texten. Och för ja, men vart, och du diggar bilden också eller sådär. Ja, jag den, tycker det funkar. Den går ju att leva med. Alltså det enda jag förstod var att de var lite lågupplöst. Jag hade sett fram emot fotograferingen. Men alltså jag hade bara inga bra idéer. Och jag tänkte att men det är lika bra att jag bara fortsätter jobba här. Alltså det, ja, för det, nej, det kommer inte gå. Men det hade varit kul att jobba med just han. Han är ju han är grym. Mm, han är grym. Ja. Okej, okay, men då säger vi så. Tack så mycket. Ja, vi kommer ju ses. Ja. Framöver. Var fint. Ja, peace. Hey. Hey. I mean, I just think it's an interesting phenomenon. Like, this machine is not supposed to work at all. Until I put this as a vortex right on top of here. If I do like that, it malfunctions. If I do like so, it should be broken, but now it just behaves differently. In order to attract right spinners, how do you do that? Exactly, you begin by attracting left spinners. Interesting results. Stuff on, let's see, my right side works. And sometimes it only works up and down, and that's the equivalent of diffuse layers, which you will soon find out what that is. So keep that in mind. Like right about now in the process, you really need to define and stick with it. Fucking stick with it. Define to yourself what your inertial model will be. What your right and your left and your up and your down is, and stick with it. So, I don't know if you've noticed, but like whenever as soon as I figured out that I could 3D print probably most of all of this and just had to rush it because time's running out and 3D print the whole thing, I talked earlier about patterns and recognize patterns, create patterns, but stick with them. But also like listen. And soon I was aware of kneeling, as it's called, like the strengthening and the building process at the same time, because I'm out of time. We're out of time. But there's this consistent melody playing, like in the background. I don't know if you hear it, and if you hear it, I wonder if it's the same you hear.
By now you have to start thinking in frames, just like Einstein. You know, there are four different, I think, at least. There's, let's see, inertial, there's outside observer, unless he's tagging along, and then there's the neutral dude, four frames. In a fifth frame, we call a place, which consists of stuff and corners. So it's pretty easy, like just fucking recognize that there's a goddamn melody that no one knows where it's coming from. So I'm thinking, that's what we in the earlier versions we called the hiss, the go signal, which will be your let's see now, signature radio signal, the loop, if you will, in three chords, which help to dissociate the water, which will manifest itself as a fast radio burst. Once you get there. So I was thinking, I need to test this again. So I've tried different settings. This time around, I am going to, I shall place this inside the cubicle, the frame, and record the entirety of the next segment. And I predict in my own madness that it will be the same tune. And so that's what I'm going to. It's quite a beautiful melody, actually. And then I'm thinking about releasing it on Spotify or something. But this will be, I mean, since it has been consistent throughout the process for what is it now? This version. We're into month soon past month three. Yeah, I know. Time flies. I thinking that's gonna be our melody, since it's imprinted literally in the entirety of the third iteration now. So that's what I'm going to use also. Yeah, I'm thinking about frames. I'm thinking about the printer. I'm only talking about the printer now and the printed. But where am I? Okay, I am the fourth guy and I am in a room. What else is in the room? Well, we have this. A fan that's going on, off and on. And together they... So I guess that to me represents oscillation. And... that represents inertia. I'm thinking if what we're hearing is not gravity waves manifest, if you will. And I predict it will be the same melody this time around as well. So what am I supposed to print? Well, so I took like the ugliest, cheapest STL file of a cross that I could find. Not only because I'm for different reasons Team Jesus, but also because I think it the shape explains the mechanism of what I'm trying to get at here pretty well. So I will print it, I will record the sound, I will extract the audio, release it on fucking Spotify, use it throughout
this entire, it will be, think of it like a theme song. I have, let's see now, details. Black resin, fit to scale, 30%. There's a lot of numbers, consistently are structural dimensions, the rest is just insulation. Black cross fit to scale, tilted slightly, because always tilt. But do it in 20%, because that's just insulation, right? And...